Ja, det soliga och varma vårvädret håller i sig ett par dagar till och frågan är väl om vi lokalt inte skulle kunna slå Halmstads årshögsta från den 1 maj på 25,6 grader. Vid veckoskiftet sen så väntas lite svalare luft leta sig in över landet. I eftermiddag då är det åter solen som dominerar, men över Tornedalen så rör sig en del regn eller skurar österut. Det här varma vårvädret, det har ju också lett till att snösmältningen kommit igång och vi har ett ganska stort område från norra Dalarna till och med södra Norrland där det finns en gul varning för höga flöden i diken, bäckar och mindre åar. Och det diskuteras också om det här sydost om Storsjön skulle kunna komma upp på orange varningsnivå. Dessutom en gul varning för höga flöden i Motala ström. I natt sen så väntas mest klart väder runt om i landet, men vi har lite nya moln som rör sig in söderifrån över Götaland. Och de fortsätter norrut under morgondagen, ut med västkusten och kanske en bit in över land i västra Götaland, så skulle de kunna föra med sig skurar med inslag av åska. I övriga landet är det åter soligt väder som väntas. I sydöstra Götaland 20-25 grader och i Norrbottens län 5-10 grader. De här skurarna, de letar sig sedan under kvällen och natten upp till västra Svealand och sen fram emot morgontimmarna rör de sig österut mot östra Svealand. Det ser väl dock ut som att de kommer mattas av lagom till söndagsförmiddagen. Annars en ganska så solig start över landets norra halva, men där ökar molnigheten under dagen och i landets södra halva där väntas en hel del moln som åter kan innehålla skurar, men mellan varven säkert någon solglimt. Vi ser också på temperaturerna på söndag att den här lite svalare luften nu har börjat leta sig.